Det ska vara så på finalvärmen. Tummen upp till förarna. 30 sekunder. Här kommer de. Och det är Fredrik Persson som går till ledning. Och Tony Persson. Här går Fredrik Persson väldigt rätt och då går Tony Persson upp till sidan en fler bakom mig. Ja, så kommer han upp i bakom. Inte, han får släppa. Fredrik Persson i ledning. Utan fulla takt, det blir lite stor rätt och då bjuder man in de andra. Och då har vi omkörning här, nummer 65. Andreas Persson nu som har tagit sig upp. Ja, även Patrik Nilsson är med på andra plats. Tappar nu i hans mötesskärm. Fredrik Persson går hela vägen från ledning till fjärde plats. Tony Persson har också tappat. Det går vi ihop, det är vi fina. Andreas Persson kommer i ledning. Tony Persson. Fredrik Persson som kommer iväg igen. Jag passerar Fredrik Persson. Det handlar om sporten i ledning. Och då går insegern till Andreas Persson. Före Patrik Nilsson, Tony Persson och Fredrik Persson. Så blir ordningen i mål. Så då när Fredrik Persson har passerat mållinjen så håller vi 45 minuter och då säger klockan 11:49. 12